God morgon, god morgon och välkommen tillbaka till fjärde vloggen på vloggveckan. Jag har precis varit och slängt skräp som ni såg. Klockan är 08.30, grabbarna på förskolan. Jag ska nu när jag kommer hem sätta mig och redigera klart vloggen som ni förhoppningsvis redan har sett. Alltså jag vet inte om jag har tagit på mig lite för mycket i och med den här vloggveckan alltså. Men samtidigt så kul att se er feedback. Ni verkar älska att få en video om dagen. Och ja, tack snälla för att ni kollar. Så jag kämpar vidare, men hem, sätter mig vid datorn, bara riva av redigeringen så att vi kan börja den här dagen efter. Och idag är tanken att vi ska rensa ur garderoberna och flytta kläderna på de rätta platserna. Ska vi göra idag. Allt tar verkligen så mycket längre tid idag än vad jag tänker att det ska göra. Nu är jag precis klar med vloggen och jag har fräschat upp mig lite för jag ska fota lite samarbeten senare idag. Och nu har det blivit liksom dags för lunch så jag stoppar in lite potatisbullar i ugnen och ska äta det lite innan vi börjar rensa i garderoben. Precis innan jag skulle gå ut och spela in ett samarbete här ute på altanen så har jag fått ett paket, en lampskärm och en kartong. Jag har ingen aning om vad det är. I have to open it up. Åh, det är en lamp. Det är en lampa. Nej, vad är det här? Oh my god. Ser ni det här? Jävlar vad fin. Jävlar vad fin. Ja men snälla, det här är ju verkligen någon som måste kolla på YouTube och veta vad jag gillar. Herregud vad fin den här var. Wow. Jag måste kolla upp vad den här hemsidan heter. Jag kan lägga in det här. Så får ni gå in. Alltså snälla, hur fin var den här? Tack, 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 tack snälla. Jag ska sätta upp den på en gång. Nej men alltså, hallå, hur fin var den här? Va? Jäklar, alltså gud jag är så glad. Den var så fin, det är verkligen min stil alltså. Tack. Alltså jag vet inte vad det är med mig, men min motivation idag. Jag har som sagt jobbat massa som ni inte har sett. Jag har redigerat och jag har fått ett samarbete och jag måste få ett till samarbete sen när Fredrik kommer hem också. Men jag känner så här egentligen att här skulle jag vilja bara lägga mig och sova. För den här, alltså jag vet inte, jag känner mig så jävla gravid då. Och vecka 33. Vad händer YouTube? Och men nu så här, den här byrån. Det är tanken att Fredrik ska ha det mesta i den här byrån. Så jag tänker att vi tömmer byrån nu. Åh, gud, det kommer bli sånt kaos. Och det är det här jag inte pallar liksom. Att det är kaos överallt.
Och så måste jag tömma den här garderoben, för den ska jag ha. Ja, det är bara att köra igång. Det här är väl roligt content för er. Snälla, säg att det här är roligt, för jag pallar egentligen inte göra det här. Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. Going out of ourselves, can we feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're the wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip now. Trip, trip, trip. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces, we don't care about them tonight. Going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing with the wheels, don't stop turning. I know we're acting stupid. Nej, du behöver inte gå i vattenpöl. Nej. Har du haft det bra på förskolan? Kom pappa och hämta er. Mamma, kolla. Det är mamma och det. Mammas bil, ja. Mamma, stopp. Jag hittar posten. Det är sniglar. Vad sa du för någonting, älskling? Det här är sniglar. Ska vi hämta sniglar? Kom, ja, mamma. Jag kommer, älskling. Gud, det känns som att vi inte vill vara ute här på hur länge som helst. För det har bara regnat. Som ni ser, Fredrik har hämtat barnen. Jag bara. Va? Ja. Sniglar! Ja. De älskar att plocka sniglar. Det är till! Ta den då! Ja, ta den. Visa kameran! Mamma, visa kameran. Nej, mamma vill inte ta den. Tanken nu är att vi åker iväg imorgon. Så Fredrik ska klippa gräset, klippa häcken, vi ska vattna alla blommor. Eller vattenblommorna gör jag nog imorgon, precis innan vi åker. Gud, jag fick sån energi när ni kom, kände jag. Så! Kör en gång sin biltema. Funkar den inte? Bilteman? Det är ingen biltema. Jo. Pappa, det är visst biltema. Nej, det är ingen biltema. Du ser ingen dekal och sånt. Vad gör han? Han ska klippa gräset. Det är precis tankar. Så, fullt. Det är klart. Har haft en bra dag? Ja, faktiskt. Ha? Ja. Väldigt bra dag idag. Perfekt. Perfekt, ja. Det är riktigt. Perfekt. Perfekt. Pappa, kolla. Perfekt. Perfekt. Bra. Oj. Var du rädd för gräsklippar? Var du rädd för gräsklipparen? Pappa klipper bara gräset. Det går jättebra. Pappa, det är läskigt. Det är läskigt, pappa. Det är läskigt. Vad är det läskigt då? Jag har gjort det illa. Nej. Var den lite läskig eller? Nej.
Men vad är det då? Vad är det som händer då? Pappa och mamma. Jag är din pappa. Jag är din pappa. Ja, du hjälpte pappa, Nackos. Nackos. Pappa kom. Men pappa kör gärna jättifan själv, tror jag. Ja, vill ni gå in och kolla på Blaze då? Med mamma? Ja! Jag är ledsen. Grabbarna klädde av sig alla kläder och ville lägga sig här och mysa. Och Fredrik ville att jag skulle hjälpa han att klippa med såna här trimmar. Vänder man ju armen, för man är inte långt ut, så det funkar inte. Två armen, så här. Jag är så kort. Jag vill ha upp den, men du ska ju hålla handen där i. Helt plötsligt kom det fina vädret. Fredrik håller på att trimma häcken. Jag ska ta och fota ett samarbete här nu. Och jag måste bara visa er. Alltså, det hjälpte verkligen med cd-skivorna. Det har, vissa körsbär, eller bigaråer, eller vad det här är, har blivit tagna. Men alltså, vi har så mycket frukt. Ni anar inte. Vill du smaka? Ja. Vill du smaka körsbär eller bigarå? Nej. Vill du smaka? Nej. Det är ett körsbär. Vill du smaka? Var det ingen? Nej, jag vet ju. Var det? Det var ingen god. Nej, jag åt. Mm. Jag åt också. Mamma, den också. Vill du också ha? Vill du ha ett körsbär? Ja. Mamma. Är det här körsbär eller bigarå, Fredrik? Jag vet inte. Vill du äta tänderna i sin också, visst är det? Vart då? Kan ni ha det där? Det är ett äppelträd. Skojar du eller? Ja. Har du kommit äpplen? Ja. Va? För det var det inte förra året. Eller det var ju ett äppelträd förra året, men det kom inga äpplen förra året. Äpple. Va? Äpple. Har vi ett äppelträd? Shit, vad glad jag blir. Men vill du smaka det här? Vad är det? Det är bigarå eller körsbär. Jag vet inte riktigt vad det är. Vad är äpple? Äpple där borta tydligen. Vi måste gå och kolla. Gud vad. Jag var verkligen såhär, åh, hoppas vi har ett äpple, men det hade vi inte, tänkte jag förra året, men tydligen har det. Vad var äpplen? Hör du, ta på dig dina skor om du vill följa med mig ut. Jag har alla kläder. Du behöver inga kläder, men du kan ta på dig skorna. Ja. Alltså, ser ni hur mycket frukt det är? Man vill hjälpa skorna. Ska jag hjälpa dig med skorna? Vad varmt och skönt det blev ute, känner du? Ja, jag tyckte äpplen. Vill du titta på äpplena? De är verkligen minimala. Nej. Är det någon av er som är bra på det här med trädgård? Kommer det här bli några goda äpplen? Eller vad är det här för äpplen? Hoppas att det inte bara är såna prydnadsäpplen. Då blir jag jätteledsen. Eller ser det ut som... Är det verkligen äpplen? Det ser nästan ut som ett päron. Snälla, ni som vet, kommentera här nedan. Jag måste äpplen. De är lite omogna än så länge. Kolla. Men Fredrik, jag är lite osäker. Det kanske är ett päron. Men det här, jag är så fascinerad över vårat träd här. Kolla. Alltså det är så tungt för det är så mycket frukt. Så kul. De var ju jättegoda. Tipsa mig. Vad man kan göra med bigarråer. Mamma, jag mår kiss. Det är också. Men det är också.
Inte de från golv eller från marken får vi inte äta. Oh, det är blöt. Men, sånt som händer. Så, ska vi duka fram lite. Det här är ju mitt favoritslim just nu. Från Svanfälts Coffee. Oj, vad han kör. Så fina. Undrar om jag ska... Men oj, vad är det som händer? Blixten McQueen. Oj. Ja. Han håller på att hjälpa mig, älskling. Hjälpa mig. Du håller på att hjälpa mig. Du kan säga att jag håller på att hjälpa mamma. Nej, bort. Hur är du, Tuffis? Leopold får väl också vara med. Du håller på att göra lite mat. Det blir kyckling och potatisklyftor. Vill du också? Jag är fattig. Var det försiktig. Jag fick hjälpa mamma. Yes, mamma. Vad var det för mig? Ett. Två. Tre. Fyra. Mamma, jag till. Fem. Sex. 20. Och då är det bara Kaja. Hörru, ni kan bada tillsammans. Hallå. Dagens middag! Gud vad gott! Det är middag nu! Jag tror allihopa sitter i badet. Ska du få med en sling? Ska du få blöja på dig? Du kicker? För alla som undrar hur det går med den här pottkalendern så går det faktiskt bra. Eller hur? Ja. Lorenz, de här bajs- och kiss-klistermärkena. Mm. De är jättebra. Eller hur? Grabbarna har ju precis badat nu med Fredrik. Jag tänkte att jag skulle ta och svara på lite frågor. För att dryga ut den här vloggen lite. För att... Det har inte blivit så mycket content gjort för mig idag på här på YouTube. Hur ofta jobbar du med kunder på salongen? Och hur många kunder tar du på en dag? Just nu har jag ju tagit min sista dag på salongen. Men annars så brukar jag jobba 3 dagar i veckan. Och jag brukar försöka få in 4 eller 5 kunder. Beroende lite på hur lång dag jag jobbar den dagen. Hur mår familjen? Familjen mår jättebra. Kommer du lägga upp video lika ofta när bebis har kommit? Och ja, jag ska verkligen försöka göra det. För att jag kommer jobba heltid när bebis kommer. Och ta lite mer sporadiska dagar. Så jag kommer liksom inte vara helt mammaledig. Kommer jag inte vara. Så jag kommer få...
Nej, älskling, du behöver inte ha. Så jag kommer fortsätta att jobba på som vanligt med mina sociala medier, men inte jobba på salongen. Har ni bestämt namn på lilla syster? Och ja, det har vi ju. Och vi tänker inte säga det förrän hon är ute. Det är så länge vi ska vänta. Va? Om du följer med på Instagram ska jag outa det. Nej. Hur tror ni grabbarna kommer att reagera på en bebis? Alltså, jag tror inte det kommer att bli någon skillnad. Jag tror kanske att de kommer att bli lite så här att de kommer att slåss om vem som ska hålla henne. Eller inte slåss, men att de kommer att vara lite så här. Tror du inte det, Fredrik? Jag vet faktiskt inte. Alltså nu är det jättesvårt att säga. Jag tror inte att de kommer att vara jätteintresserade. De har så mycket med sitt. De hinner ju knappt liksom ta sig andan och prata. För de har så mycket liksom. Så jag tror det är... Jag tror det kommer komma efter ett tag, liksom, när de verkligen fattar att de har blivit storebrorsor. Liksom. Vad duktig du har gjort ordning, min garderob. Bästa du. Ja, knappt. Bästa du. Har du och Fredrik samma smak och vision när det gäller inredning och renovering? Nej. Nej. Fast, det tycker jag väl ändå. Alltså, nu... Men alltså, jag har ju ingen smak. Nej, men jag kan inte se färger. Nej, men du är mer så här också... Vad heter det? När det är... Realist. Ja, realist. Men du är mer också så här, vad heter det? När man är praktiker. Det ska vara praktiskt. Men alltså jag är så här, det tog slut på minne. Nej, men jag tycker ändå nu senaste åren så tycker jag att vi har väldigt mycket lika jämförelse med vad vi hade från första början. När vi höll på liksom. Tycker du inte? Alltså ni skulle ha sett när jag flyttade in till Fredrik i hans hyresrätt. Alltså för 8 år sedan. Ja. Då höll jag på att dö. Det var ungkar, så jag sjöng om det. Nej, men det var inte ens ungkar. Det var på ett sätt, ett helt orimligt sätt. Det var så här... Lättstädat. Farmors gamla gardiner, liksom. Ja, det var det. Och det var så här carpe diem ovanför säng... Eller ovanför dörrkarmen. Sköröva golv. Ja, det var ingen nice. Men förstår du att jag stannade ändå? Men du kan inte basera på stanna med mig på hur jag inredde min ungkarslägenhet. Nej. Jo, då är det jag gjorde. Hur tror du ert liv ser ut om 10 år? Jobb, YouTube, boende och så vidare. Vi kommer inte bo kvar i Stockholm, tror jag. Nej, jag tror inte heller vi kommer bo i Stockholm om 10 år. Nej. Jag tror faktiskt inte det. Och sen eller jag kommer inte vilja bo i Stockholm 10 år. Nej, men jag kommer inte, alltså jag har ju en, det tror jag du också håller med om, att vi har en dröm att när vi är liksom 60 plus, då vill vi gärna bo i Stockholm. Ja, då bor mitt i city. Alltså då vill vi bo i en liten, eller lite, vi vill bo i en cirkelskiftslägenhet i typ Vasastan. Eller hur? Ja. Men det är liksom när vi blir pensionärer. Innan det så kommer vi hinna göra så jävla mycket annat. Men vi kommer inte bo kvar i Stockholm. Men jag tror faktiskt inte det. Vi har för mycket vi vill liksom hålla på med och göra. Och... Jag känner vi använder oss inte av Stockholm. Vi använder oss verkligen inte ut av Stockholm. Och jag tror verkligen att så här, Stockholm får oss att typ... bromsas. På ett sätt. Ja, inte verksamhetsmässigt. Nej, men familjemässigt typ. Ja, det gör det. Alltså, vi vill ju verkligen skapa en liksom... Men jag vet inte, det är så svårt att säga. Men vi vill ha så mycket mer än vad vi faktiskt har nu. Ja. Och det är inte för att låta girig, eller typ så. Det handlar alltså, inte om det. Alltså vi snackar inte dyrare hus, snackar ett billigare hus. Ja, men för att dra ner kostnaderna för att kunna göra annat, kunna lägga pengar på... Alltså vi säger bara här och bor i Stockholm till exempel, att vi ska ha 2, snart 3, vi ska ha 3 barn som ska gå på sport till exempel. Olika sporter. Alltså bara det är ju assvårt här i Stockholm. Alltså det är dyrt, svårt att komma in på klubbar. Och du som är. Jaha, du visste inte ens. Jo, alltså man jämför med mindre städer och typ mindre föreningar och hur sådana grejer. Jag tänker mycket på sånt för jag tycker det är jätteviktigt sen när de blir äldre att de utövar någon slags sport. Det tror jag har, alltså jag tror man har väldigt mycket tillbaka på det när det gäller så här umgängeskrets och inte hamna i dåliga... Ja, men med dåliga personer. Vad gör dig riktigt arg? Vad gör mig riktigt arg, Fredrik? Ja, men jag har besökt dem. Vad som gör dig riktigt arg? Det är ganska mycket saker. Orättvisa. Ja. Det är en jättesak. Nej.
och sen hur man, alltså, folk blir behandlade. Det är också en grej att veta. När folk och alla andra illa. Och falskhet. Ja, och att man inte, ja, exakt, när man inte är helt ärlig liksom. Folk som bara ska ha och så vill de inte ge någonting tillbaka. Det handlar inte, alltså det behöver inte vara pengar bara. Alltså förstår vad jag menar? Mm. Alltså de vill bara ha. Och typ de ser en person och bara, den här personen kan jag utnyttja. Den här personen kan jag liksom dra ur grejer ifrån typ. Alltså förstår vad jag menar? Kommer du amma lilltjejen? Varför inte? Och jag ska verkligen kämpa med det. Alltså jag ska försöka kämpa med det. Tycker jag att det känns minsta lilla jobbigt eller det inte funkar, så kommer jag sluta. Men... Nej, du ska kämpa. Ja, men, om det är jobbigt, om jag blir så här typ psykiskt. Alltså, ja, förstår. Men självklart. Men också så här, jag tycker ändå det är väldigt fascinerande. För jag har ändå gjort en bröstoperation för 2014 var det. Väldigt, väldigt länge sedan. Och då gjorde jag ett lyft och jag flyttade liksom bröstvårtan. Vi kan prata om det här en annan gång. Men det är väldigt komplicerad operation. Men jag kunde ändå amma. Det är väldigt, väldigt kul. Men det som jag tror också så här, inte riktigt funkade med grabbarna var dels för att jag var väldigt stressad över att båda skulle ha mat samtidigt. För att det var det vi verkligen försökte göra med grabbarna, att de skulle så här äta samtidigt för att synka. Och jag kommer ihåg att Lorenz var jätteduktig på att amma, och jag önskar typ att jag fortsatte lite med honom utan att, men det kändes liksom dumt, jag vet inte. Och jag tror inte heller min bröstmjölk, jag har redan bröstmjölk nu som sipprar ut, men jag tror inte min bröstmjölk kan riktigt så här rinna till som de brukar säga, att det brukar, alltså efter några veckor så rinner den till ordentligt. Och sen var grabbarna så himla små, de var ganska svaga. Så jag tror, får man liksom en bebis som är fullt gången och så här frisk och allting, så tror jag att det är enklare. Men ja, jag ska kämpa på faktiskt. Men sen ska jag också vara väldigt tidig med att lära henne att ta flaska. För jag vill kunna liksom pumpa och att Fredrik tar hand om henne. Alltså typ inte såhär på nätterna för att jag ska få sova, det handlar inte om det, men typ om jag vill åka och jobba, jag ska gå in på något möte eller någonting sånt. Var får du all ork ifrån? Du ska i alla fall veta att du inspirerar. Tack snälla. Och just nu känner jag mig väldigt orkeslös, även fast det kanske inte ser så ut. Men vi kollade ju på någon gammal vlogg här från förra sommaren, och jag sa det till Fredrik, jag bara, fy fan vad jag håller på alltså. Alltså att man orkar. Men jag vet liksom inte heller var jag får min energi ifrån. Jag har alltid varit så här donig och fixig och haft svårt att så här sova länge på dagarna. Alltså vet så här, jag tycker inte om att sova till exempel, utan det är bara så här, sen sover jag ju en hel natt, jag vaknar inte eller någonting så där. Men jag vet inte, jag har mycket energi, jag har så mycket att ge och jag älskar att typ inspirera folk med det. Alltså att visa det liksom. Jag går igång på att visa min liksom go. Det går jag igång på. Din kreativitet. Ja, jag går igång på att visa det för er. Så att jag tror det är därför jag bara kör på. Men att använda sociala medier som du gör är en sporre också. Gud ja. Alltså det gör ju att du verkligen vill göra det också. Ja. Och alla fina kommentarer, så det gör ju bara att man blir ännu mer sugen på att göra. Ja, men alltså verkligen, jag har redan sagt det från, eller jag vet inte om jag berättade det för er, men alltså kommentarerna vi fick på förra vloggen. Alltså ni är så underbara. Alltså man blir bara så jävla glad av att läsa allting. Och det får ju en verkligen att bara fortsätta. Alltså ibland kan man ju, alltså man kan få 200 positiva kommentarer. Sen kommer det två stycken som är elaka eller hemska eller typ får liksom trycker på exakt rätt ställe. Då kan jag bli så här, nej men nu slutar jag med det här. Skit. Det är simma. Nej. Men jag blir så. Du jo, vet jag vet inte. Jag sparkar på dig så många gånger när du har liksom. Ja, för jag blir också så här bara, åh gud. Alltså jag kan få, det blir jag mig riktigt arg faktiskt. Var kommer ditt Silvia halsband ifrån med blocker? Det är det här. Det är från syster P med två L på. Jag sa till Fredrik också, ni kommer säkert irritera er över att det är Blaze här i bakgrunden. Hur känner du kring förlossningen?
vad jag tycker så verkar du väldigt avslappnad. Verkar jag avslappnad? Ja, du verkar inte särskilt panikslagen nu, var det orolig eller något. Skämtar du eller? Alltså nu känner jag mig ganska skil, men jag har ju, alltså när jag var typ i början av graviditeten, då var jag verkligen såhär. Har du inte sagt någonting? Nej, men i början av graviditeten, men jag tror inte det. Så här är nej, vet du, det här är grejen. Det här är problemet med att jag har kunder på salongen. För jag pratar så jävla mycket med dem. Ja. Och ventilerar så jävla mycket med dem. Så jag glömmer bort att det är det jag ska prata om det. Nej, men åh gud. Jag har verkligen känt så här: fy fan, ska jag göra det här en gång till? För samtidigt känner jag så här: min barnmorska, hon säger så här: det kommer gå så jäkla fort den här gången. Minsta lilla du känner, du måste ringa in. Så har hon verkligen sagt till mig. För hon var med på förlossningen med grabbarna och det gick ju väldigt, väldigt fort. Så att jag, antingen blir jag så här: det kommer gå så fort att jag inte ens kommer hinna tänka på det. Så. Eller så kommer det ta lite längre tid och jag kommer kanske hinna ta ett epidural. Fredrik och jag kan få lite ensam tid. Alltså jag försöker liksom tänka lite så. Så antingen går det fort som fan, eller så kommer att ta lång tid och jag hinner typ ta epidural. Vill du ha det? Om det tar lång tid så vill jag absolut ha det. Alltså jag minns ju bara smärtan från sist. Men sist så sa du ju att nej, ta inte det för det stannar av. Men också så här, sist sa jag så: ta, jag vill inte ha det för det kommer stanna av. Men grejen var så här, Fredrik, jag kände ju med hela min kropp att de var så jävla nära. Ja, jag kände ju liksom att så här, det är ingen idé att jag tar nu. För att det jag kommer inte ens hinna få epiduralen. Alltså för att det gick så jäkla fort liksom. Vad har din totala viktuppgång varit med bebisen? Ingen vägare. Jo, men jag väger mig hos barnmorskan. Ja. Alltså just nu tror jag att jag har gått upp 10 kilo. Det är ganska lite. Pappa, jag vill också. Eller? Alltså sist med grabbarna, då gick jag upp 40 kilo. Så nu har jag gått upp 10 kilo. Jag tror, när jag var sist nu och kollade, då hade jag gått upp 10 kilo. Jag ska dit imorgon, så vi får se. Men det är, alltså jag bryr mig verkligen inte. För att jag vet att jag kommer komma tillbaka till mig själv igen. Och det, när man är i den här kroppen, som nu med graviditeten. Och jag är ändå väldigt mån om hur jag ser ut. Och gillar att se bra ut, liksom. Och när man är i den här kroppen, då tänker man att jag aldrig kommer att bli normal igen. Men man blir faktiskt det. Om man liksom orkar kämpa för det. Och ja, så. Är du rädd för corona i och med förlossningen? Nej. Alltså, kan inte Fredrik vara med så kan han inte vara med. Jag känner att man får så himla bra stöd och vård av barnmorskorna. Alltså bara av det jag minns från förra förlossningen, så kan jag knappt minnas att Fredrik ens var där. Alltså på förlossningen. Men jag får vara med. Ja, men om du är sjuk. Alltså inte bara coronasjuk. Jag är aldrig sjuk. Nej, men jag vet, men det kan ju hända. Nej, det kommer inte hända. Nej. Jag ska vara där. Ja, jag känner mig ingen nervös. De är så proffsiga. Över det. Ja, verkligen. De är... Nu vet jag inte vart vi kommer föda, men vi valde BB Stockholm som sist. Och för mig spelar det verkligen ingen roll vart jag föder heller. Jag har bara valt ett... Jag bara valt BB Stockholm för jag var väldigt nöjd med det sist. Men det är verkligen inget måste för mig att föda där. Utan blir det Södertälje så blir det Södertälje. Blir det SÖS eller blir det Huddinge eller blir det KS. Alltså det spelar liksom ingen roll. Ut ska hon. Eller hur? Ja. Med det här för goshög. Blaze och Monstermaskinerna på Viaplay. Det är det bästa de vet. Det är 4 säsonger. Och jag vet inte hur många gånger vi har sett dem. Ja, det är 4. En väl behövlig dusch. Åh, så skönt. Ska jag göra min kvällsrutin innan vi går och sätter oss i soffan och myser. Tog fram lite glass. Det blir lite så nu. Jag använder mina serum för ögonfransar och ögonbryn. Jag brukar alltid länka ner i beskrivningen min hudvård. För er som undrar. Men hörni, nu tar vi och säger godnatt. Och så ses vi imorgon.